barn kliva av före så att de inte gör sig illa. Och när ni är på väg hem sen, försök även planera så att ni vet hur ni ska ställa av barnvagnen och var ni kan ställa den. Och undvik gärna att ställa den så att den inte är i gångar eller framför hittdörrar. Eftersom det är utrymningsvägar. Jag tackar för er förståelse. Jag hoppas att ni kommer få en riktigt trevlig dag på Co-racen. Vi kommer alldeles strax att använda till Kårsta. Titta nu är det. Där kusin, ser du? Där. Oj. Det var lätt. Men där borta så hittar sina. Nu kommer de. De är galna. De är så glada. Ser du? Ser du vad glada de är? De springer i vattnet. Ja, de springer. De är så glada. Kom alla kusserna. Vad du springer! Då kommer hon! Titta då, får du titta på människorna! Ser du vad du hoppar på det här? Nu ska de börja göra upp rangordning! Ja, nu kommer de börja stångas med varandra på morgonen för att de ska göra upp vem som ska bestämma i hagen. Och titta på dem där borta, jordhögen morgon. Men du går, Julia. Titta! Jag lockar in mig här. Jag lockar in mig här. Jag har en likadant. Jag har precis likadant. Yeah.
rädda för tyren. Eller tyren. Ska de nästan ta den va? Åh, nu är det rätta gällt. Bara gällt.